Hej allesammans och välkomna till årets sammanfattning på adventskalendrarna 2023. Och det här är alltså en sammanfattning där vi pratar om alla dessa sjuka adventskalendrar som jag har öppnat bakom mig. Och i år har jag öppnat 130 stycken. Och då har jag inte räknat med de adventskalendrarna som inte är alltså skönhetsrelaterade, som jag har öppnat i lives och så. Jag har Harley där borta, jag tror att ni ser honom i frame. Han ligger på sin värmefilt och tvärsover. Och idag ska vi alltså diskutera och prata om det bästa, det sämsta och allt däremellan. Och jag vill bara börja den här videon med att säga tack så mycket. Tack för den här fantastiska säsongen. Tack för det här fantastiska året. Tack för det senaste året sedan vi pratade om adventskalender sammanfattningen senast. Alltså, jag kan inte beskriva med ord hur tacksam jag är att ni är här och klickar på mina videor miljontals gånger mellan augusti och nu början av december. I'm very excited. Lämna jättegärna en tumme upp på den här videon. Lämna jättegärna en kommentar om vad ni tycker om kalendrarna, om ni har tyckt om den här säsongen, och framförallt om du inte ännu prenumererat på min YouTube-kanal, gör det för tusan! Jag gör ju så mycket mer rolig content året runt med en adventskalender. Men låt oss hoppa in. Vi har som sagt öppnat 130 stycken adventskalendrar i år och det är många. Alltså det här är sjukt. Jag sitter ju alltså just nu i mitt vardagsrum och det är därför det är lite ekoigt. Jag kan liksom inte, jag kan inte göra det någon annanstans, för att det är bara här alla dessa sjuka kalendrar på plats, helt enkelt. Det är så sjukt. Jag har min lilla telefon här och det är för att jag har alla fusklappar framför mig. Och jag tänkte att vi skulle prata lite om alla dessa adventskalendrar tillsammans idag. Någonting som ni alltid frågar efter och alltid vill veta är: hur mycket har jag i år spenderat på adventskalendrar? Och det är precis som antalet kalendrar, rekord. Det här är alltså pengarna som jag kommer att säga nu är för det första mitt företagspengar. Ni vet att det här är mitt heltidsjobb och det är ju inte min privata ekonomi som betalar det här. Jag vet att det kan vara väldigt svårt att förstå, framförallt för de yngre, men jag vill bara poängtera det. Och jag vill också säga det att i de här pengarna så ingår också alla kalendrar som jag har tävlat ut, gett till er. Och jag, det är väldigt mycket pengar. Förra året så spenderade jag, om inte jag missminner mig, för jag tjuvkikade på förra årets sammanfattning tidigare idag. Förra året så var det strax över 100 000. Och i år så är det strax över 120 000. Jag har nämligen spenderat 126 000. Nu ska vi se här. 126 000 486 kronor. Och det är sjukt mycket pengar. Alltså det är så mycket, det är ett insats till ett hus. Alltså det är så himla mycket pengar. Och jag är också medveten om att det är så sjukt mycket pengar. Men jag vet ju också att jag tycker att det här är så sjukt kul, precis som jag. Så där har ni alltså årets magical number. Låt oss börja med min personliga favorit. Det här är alltså den kalendern som är min personliga utifrån vad jag tycker om, vad jag gillar att få. Min absoluta favorit. Vilken av alla dessa kalendrar hade jag varit allra mest nöjd över att öppna en om dagen varje dag i december? Och jag har pratat om det väldigt mycket på min Instagram och den fanns i lager otroligt länge, jag fattar inte. Och det är nämligen den här busen som står ungefär här i bild. Det är nämligen Space NK. Och jag vill också passa på att säga att Space NK's adventskalender även vann min personliga favorit 2023, ja det är du, 2022 med andra ord. Två stycken år i rad så har Space NK vunnit årets bästa adventskalender, eller min personliga favorit. Och den är verkligen värdig. Jag förstår att det är extremt mycket pengar för en adventskalender, men den är bara så bra. Som ni vet i de här videorna så spoilar inte jag någonting på innehållet, men det är extremt bra innehåll, det är mixat innehåll, det är bra storlekar, det är högt värde och framförallt så är det väldigt mycket produkter som jag redan vet att jag tycker om eller som jag skulle älska att testa. Så det är faktiskt ett väldigt, väldigt lätt beslut i år, vilket som är den absolut bästa adventskalendern. Det har funnits jättemånga bra i år, alltså jag sitter ju liksom, det är så mycket bra kalendrar här, men Space NK är så överdrivet bäst. Nästa kategori som vi ska prata om är årets
snackis. Och vad är då årets snackis? Årets snackis är alltså de kalendrarna, jag har döpt den till årets snackis för att det är den kalendern, eller de kalendrarna som ni har tjatat om mest. När kommer den? Vad är det i den? Ska du öppna den? Den här typen av frågor. Och jag får ju extrema mängder, vi pratar tiotusentals sådana DMs, kommentarer och så vidare under hela adventskalendersäsongen. Men det finns alltid några kalendrar som sticker ut. Och det finns två stycken specifikt som har varit ett sånt otroligt tjat om i år. Och jag vet inte alls vad jag har ställt dem. Alltså jag har verkligen absolut ingen aning. Men de är här någonstans i buset. Och det är två i år, för att jag kan inte avgöra vilken ni har tjatat om mest. Och det är hudvårdsfavoriten, K-beauty lover, nämligen Glow ID. Och den är här någonstans. Nej, men vet du vad, det är den ju inte ens, kommer jag på. Den är inte här. För att jag plockade ju ihop det exemplaret som jag hade öppnat och gav till en av er. Jag glömde bort att jag hade skickat iväg den. Men den borde vara i det här havet någonstans, men det är Glow ID. Och den andra snackisen, den står här, ni ser nog inte den bakom alla andra, men den står här bakom. Och det är också en necessärvariant, det är nämligen Bangerhead. Och både Bangerhead och Glow ID alltså. Jag har aldrig varit med om maken på tjatiga ungar alltså. Ni är så tjatiga. Och det är såhär, när jag har svarat på frågan, när kommer Glow IDs adventskalender, för 140 gången per dag i 3 månader, då bara var jag såhär till Glow ID, alltså nu får ni ge er, släpp den där jävla adventskalendern någon gång, så att magisen kan få en break. Och det gjorde de, och sen så överraskade de också med den lilla adventskalendern ifrån Glow ID. Och det var fantastiskt roligt. Jag hoppas att de släpper dem ihop nästa år för att vi ska kunna välja innan liksom. Men wow, vilken snackis. Men Bangerhead alltså, wow vad fort den sålde ut. Den är sjukt fin, och vilket sjukt förbättringsarbete. Alltså jag älskar ju Glow ID, det vet ni. Tjejerna på Glow ID är några av de bästa kvinnorna. Om ni lyssnar på det här, Cecilia allihopa, de är så himla trevliga, de är så himla duktiga, och de är så himla lösningsorienterade och vill sina kunder så himla bra. Och jag kan inte annat än säga exakt detsamma om alla jag har träffat på Bangerhead. Och jag har träffat en del, jag har varit på deras kontor, inte jättenyligen, men jag har ju också en del dialog med dem generellt, som jag har med de flesta e-handlarna och sånt. Och det har ingenting med den här videon, men jag vill verkligen passa på att ge en ordentlig shoutout till både alla som är på Bangerhead, men också på Glow ID, att de är så jävla härliga människor. Och jag älskar ordentliga, trevliga, lösningsorienterade anställda, och det har både Glow ID och Bangerhead. Och det har verkligen varit en riktig snackis, alltså shit vad ni har tjatat hål i huvudet. Jag bara, nu får ni ge er innan jag dör. Så nästa år så är vi överens om att ni inte tjatar om det. Och så kommer de när de kommer. Det finns en kategori som jag har döpt till årets besvikelse. Och det här har egentligen ingenting med att göra hur innehållet är i år. Utan det handlar om att antingen har vi haft väldigt höga förväntningar och de har varit väldigt dåliga, eller så har de haft väldigt bra kalendrar innan och i år väldigt dålig. Och i det här fallet så är det lite halvsanning båda två. Och det är nämligen så att det är en blå necessär, en av dem sticker upp där, jag har öppnat 4 stycken. Och det är Indie Beauty. Jag älskar Indie Beauty, missförstå mig inte. Jag tycker att det är ett av de bästa märken vi har på den svenska marknaden idag. Priserna är sjukt trevliga. Och jag älskar Indie Beauty, men förra årets adventskalender med Indie Beauty var liksom, jag vet inte ens, alltså den, vi visste ingenting, den släpptes, det var typ en av de bästa ever. Och den vann också, vill jag säga, årets budget förra året, nej, årets hudvård kanske, årets nyskott, jag vet inte. Den vann i alla fall någonting förra året, och det var väldigt, väldigt enkelt. Och jag älskar fortfarande Indie Beauty i år, men det är mer av en julbox. Det är inga inslagda grejer. Och jag tycker också att 4 varianter på en adventskalender eller en julbox, det är för många. Det är alldeles, alldeles för många. Och jag... I don't like that. Alltså jag gör inte det, och jag gillar inte heller formatet med... Glow ID hade också det, vill jag säga. Så att det, och det är några till som har haft det. Alltså, oh, här står ju Indie Beauty.
Bara bing, bara bong. Men hela grejen med att det inte är några luckor, då tycker inte jag att man ska sälja det som en adventskalender. Gjorde Indiebeauty heller inte efter min första video. De ändrade det typ till en branding på julbox och det är en fett trevlig julbox. Sjukt trevlig kalender, supersöt, superfin, superfint innehåll. 4 stycken är för många, och 4 stycken är för många, och snälla gör någon typ av lucka. Jag tycker att om man använder hållbarhetsargumentet som ett argument, det här gäller inte Indiebeauty, det här gäller alla. Om man använder hållbarhetsargumentet som ett argument för att ha mindre luckor, du vet, alla såna här grejer, då är jag ledsen att behöva meddela att då borde man inte ha en adventskalender. För det går inte, oavsett vad folk tycker, att göra en adventskalender som är hållbart. Förstår ni vad jag menar? Och därför så tycker jag att det är en tråkig ursäkt. Och det är som sagt verkligen inte Indiebeauty. Det är också jättemånga av er som inte bryr er. Ni bara, jag kan väl dra en random produkt, absolut. Men jag föredrar verkligen om det är luckor i den. Så verkligen en besvikelse, men det sagt, innehållet är bomb.com. Jag är ganska säker på att det fortfarande finns kvar några, i alla fall när jag spelar in den här videon, vilket i och för sig är några dagar innan ni får den här, på Indiebeautys hemsida fortfarande, om ni är sugna. Vi har ju då en kategori som är purely out of aesthetics. Med andra ord, vilken utav alla dessa kalendrar är den snyggaste? Det finns en hel del som jag tycker är snygga i år. Essie, pepparmintstången. Jag gillar verkligen boxen ifrån NYX. Lush vann förra året och har vunnit många år innan dess. Den här från Camilla Pihl är sjukt fin. Liberty som ser ut som ett hus. Amazing! Och så mycket fina necessärer. Space NK är ju helt vansinnigt fin med det här, vad heter det, norrskens, liksom, eller jag vet inte riktigt om det är det det ska vara, men ni fattar. Jag älskar också färgerna på Lykos. Nej, men du vet, det är så många fina kalendrar i år. Men alltså, jag måste ändå säga, och den här har jag ju då inte öppnat i en video, så många av er kanske inte har sett den, men det är Pihl Louise. Det är de här två små husen som står här framme. De är sjuka. Vill ni se hela innehållet så finns det i en live här på YouTube. Under community-tabben så finns det, alltså på min profil så finns det massa så här videor, shorts, community. Där står det en som är live och där har jag öppnat den live. Och jag kan också säga det att det är sminket som jag har på mig idag. Om ni undrar varför jag petar på min näsa, jag är så här nära på att nysa. Ni vet ju att jag har varit, om ni hänger på kanalen vanligtvis, så har jag varit tvärförkyld ett tag. Och det har jag släppt nu, men jag är lite så där snorig fortfarande. Och jag har faktiskt sminkat mig hela... Ansiktet är ett fullt ansikte med Pihl Louise som kommer här i dagarna skulle jag gissa. Jag måste säga att den är fin, den har lampor i sig, den är... Wow, vad vacker den är. Och den måste liksom vinna årets snyggaste utseende, måste jag säga. Bästa sminkkalendern då? Någon som vill take a guess? Jag hade kanske svarat Pihl Louise. Men jag tycker inte det, där är nära vill jag säga, för jag vet att det är många av er som kommer att säga det, men jag har ju, nej jag tycker inte det. Och av den enkla anledningen att jag tror att det finns alldeles för mycket i den som man inte kommer använda. Om ni ser på den här videon sen så vet ni också att allt är inte jätteanvändarvänligt, även om jag personligen tycker väldigt mycket om Pihl Louise. Det passar väldigt mycket den här 2016 makeupen som jag gillar väldigt mycket. Men det finns en sminkkalender här, och vi har ganska många i år att välja på. Och jag tänker meddela om att det är samma vinnare som förra året, och jag såg att den låg här. Det är nämligen LH Cosmetics. Och alltså, ja, den vann förra året på samma argument. Fett, den är grå i år, jag föredrog den svarta. Jag hoppas att de tar en finare färg än grå nästa år, säger jag som har grått på mig. Men jag älskar inte grått alltså, jag tycker det är så tråkigt. Fantastisk jävla necessär. Innehållet svinbra, ännu bättre än förra året. Och det var bara så här, det bara fortsatte och fortsatte och fortsatte. Och jag tror verkligen, genuint, såklart om du gillar Color Cosmetics, alltså mer smink. Jag tror inte att man köper en smink-adventskalender, man kanske köper en skönhetskalender bara för att man tycker att det är helt okej kul. Men man kanske inte köper en renodlad sminkkalender utan att vara riktigt ordentligt sminkintresserad. Men LH Cosmetics kalender, alltså, det spelar typ ingen roll, ni vet att LH Cosmetics är en av mina absoluta favoritmärken. Jag hymlar inte med det, jag älskar dem, jag älskar Linda Hallberg, hon är en jävla... Hon är en husgud i det här hemmet. Men den är också överdrivet bäst när det kommer till kosmetik och makeup. Så jag säger definitivt för två år i rad LH Cosmetics.
Alltså vet ni vad, nästa jävla kategori, alltså den står tom, jag kan inte för livet bestämma mig. Nästa kategori är årets bästa hudvårdsadventskalender. Och nu ska jag ta med satan vända mig om här. Jag hoppas att fokusen sitter på mig något sån där. Men alltså, när vi pratar hudvård, då pratar vi alltså om renodlad hudvård. Det är bara hudvård i den, mer eller mindre. Och jag vet inte. Jag tycker typ att hudvårdskalendrarna har släckat lite. Det finns ju ett självklart val för mig, men jag vet inte om jag tycker att det är rimligt att den vinner i en kategori till. Det är därför som jag egentligen tvekar, men jag måste nog. Jag tänker svara. Jag tänker svara Glow ID. Alltså, anledningen till att jag egentligen inte vill att den här skulle vinna den här kategorin är för att det är en pung och de är inte inslagna, ingenting. Det är alltså en, det är mer av en värdebox och älskar liksom det så för en person som sällan liksom kan hålla sig, ni vet, varje dag. Alltså och öppna en lucka varje dag. Men det är inte riktigt en adventskalender och därför så vill jag inte dra vinnaren i bästa hudvård. Varken för Indie Beauty eller Glow ID som båda var uppe i mitt liv. Kan jag sitta här och luncha lite? Jag sitter ju då inte jättebekvämt eftersom jag har pajat mitt knä, men jag sitter här och chillar lite. Jag behöver byta ställning ofta. Men jag säger nog ändå Glow ID och jag säger det. Det är egentligen ingen tvekan när det kommer till att den är bäst. Men jag gillar inte att det inte riktigt är en kalender. Nästa år hoppas jag att de slänger i några pungar igen. Ni vet att jag gillar det. Årets nykomling däremot var jävligt enkel. Det är Magisens andra favoritmärke. Var är du? Här är du. Glow ID tänkte jag säga. Nu räcker det med Glow ID. Gloss Gods. Ni vet att jag älskar Gloss Gods för 3 år sedan. För 4 år sedan. Nej, för 3 år sedan på Black Friday, vilket precis har varit, så släppte jag min första egna smink collaboration med Gloss Gods. Min palett Incendio, den finns tyvärr inte att köpa längre. Möjligtvis att den kommer komma fram eller tillbaka i framtiden, men just nu så finns den inte att köpa. Och Gloss Gods släppte sina 2 första adventskalendrar. Jag har öppnat en utav dem på kanalen för det är det fotoexet som de hade att tillgå till mig. Den kommer, den här fantastiskt fina necessären. Sjukt trevliga adventskalender. Snacka om att sätta ribban, ni vet, så jävla högt. Jag är helt övertygad om, med feedbacken som de har fått ifrån i år, så kommer de att ha en av de absolut bästa adventskalenderna i år. Och personligen så hade jag kanske tyckt att Gloss Gods gjorde den bästa sminkkalendern i år. Men Gloss Gods har fortfarande ett tillräckligt litet sortiment att det är inte universums största, förstår ni? Alltså olika saker i den. Jag vet vad de har i pipeline för nästa år. Och därför så tror jag att nästa års kalender kommer bli ännu bättre. Och det är det LO Cosmetics gör så himla bra när det kommer till smink. De har också ett ganska brett sortiment, så variationen i deras kalender blir sinnessjukt bra. Gloss Gods kalender är så fin och jag är så imponerad utav, ja, jag lägger den här. Jag är så imponerad utav deras kalender, speciellt för att det är den allra första. Och ser ni min hund? Det är oklart. Men han är här, kom du till mig? Han ligger på sin värmefilt annars. Hallå! Sen så ska vi prata årets budgetkalender. Och jag har egentligen 2 svar här beroende på vad ni tycker är budget. Jag vet att det här är så svårt liksom så. Tidigare år så har jag definierat typ så här under 500, under 1000. Men om jag ska säga, det som har varit tråkigt med årets adventskalendersäsong är att budgetkalendrarna, nu snackar vi typ 500 spänn, de har varit rätt jävla dåliga i år. Vi har alltid haft några riktigt, riktigt bra adventskalendrar runt 500 spänn och det finns några stycken. Makeup Mecca är jättebra. Vad kan vi ha mer sådär rakt upp och över? Revolution har gjort ett jättefint förbättringsarbete tycker jag. Det finns säkert jättemånga mer. Niveas är svinigt bra. Riktigt bra, de har gjort ett förbättringsarbete utan dess like. Inga jävla pepparkaksformar och utgrejer och sånt. Och ni vet ju att jag, mamma måste flytta knät. Ni vet ju att jag absolut älskar Nivea och jag har också jobbat med Nivea 2023 och jag hoppas verkligen att jag kommer få jobba med Nivea 2024. För det är verkligen ett stabilt budgetmärke, men oavsett så tycker jag att vinnaren är en lite dyrare kalender. Den kostar under 1000 kronor och den står här någonstans. Vart? Det vet jag inte. Jo, här! Och det är Kicks lilla
adventskalender. Jag kan också säga det spontant och jag kan spoila lite för mig själv senare. Men Kicks kalendrar, punkt, är så jävla bra i år. Och om jag tittar på någon typ av statistik, vilket jag inte kan titta på riktigt än, men om jag tittar på någon typ av statistik, så skulle jag säga att flest utav er, av allihopa i den här communityt som vi är i, så har flest utav er köpt Kicks. Om jag ska liksom rada upp allting. Och det är inte så jävla konstigt, de var sjukt bra i år, alltså. De har två varianter, en billigare, en dyrare, och wow, båda två är 10 utav 10 kalendrar. Jag har inga klagomål överhuvudtaget. Och därför så vinner Kicks budgetkalender, även om den inte är i allra billigaste. Jag är medveten om det, att det kanske inte riktigt klassas som budget, men då svarar jag Nivea som kostar runt 400 lappen. För den är så jävla bra, verkligen. Sen finns det då årets förbättring, och här kommer också en kalender som vi inte har pratat om än, och den vann den här kategorin även förra året, ni som vet, ni vet, och det är Kaja Cosmetics. Den stod så himla bra här innan, men nu har jag gömt den. Den står här, och egentligen så har jag inte de här produkterna själv, för att jag tävlade ut även mitt exemplar för att ni älskade Kajas. Men hon som vann den sa att hon ville inte ha kartongen, utan jag fick skicka dem liksom utan själva kartongen. Och då sa jag, good enough, jag gjorde det. Så att hon som vann den, det är den här liksom tom liksom, jag behöll ingenting. Alla de här är tomma, om inte det var tydligt nog. Oavsett i alla fall, Kaja Cosmetics har gjort ett fruktansvärt förbättringsarbete. En av de absolut bästa kalendrarna i år, också en av de absolut dyraste vill jag säga. Men, en av de bästa kalendrarna, och de har gjort, jag tyckte, jag säger det igen, katastrofen med 2021 var inte att kalendern var katastrof. Det var att hela den hanteringen och vad folk höll på med var katastrof. Jag ogillade inte den kalendern, det var inte det bästa, men jag ogillade den inte. De gjorde ändå ett jättefint förbättringsarbete förra året, och de har gjort ett helt sjukt förbättringsarbete i år. Dock önskar jag för alla där ute, alla hushåll som har en hög tonårsdöttrar, som är ensamstående, som har sämre ekonomi med barn som vill ha Kaja och så vidare, att nästa år önskar jag att Kaja släpper två kalendrar, en billigare och en dyrare. För att årets kalender, som är lika dyr ungefär som många av mina favoriter här, som LO Cosmetics, Cult Beauty, Space NK och så, P. Louise, alltså man får ju givetvis väldigt, väldigt mycket mer värde för en dyr kalender, men det är också helt orimligt för väldigt, väldigt många att spendera de pengarna på en adventskalender. Så nästa år önskar jag att de har två storlekar, en som kanske kostar runt 1000 lappen och en ungefär runt det här. Det tror jag skulle verkligen höja hela deras liksom brand ytterligare. Men oj oj, men jag tycker verkligen att de har gjort ett sinnessjukt bra förbättringsarbete, och jag tycker att Kaja går från självklarhet till självklarhet på väldigt, väldigt mycket, och det tycker jag är väldigt, väldigt roligt att se. Sen kan man inte älska allt, och det gör inte jag heller, det vet ni, men jag tror inte någon kan argumentera om att Kaja Cosmetics adventskalender 2023, it's a really good one. Och sen så har vi en kategori som återigen är tomt. Och varför då? Jo, årets sämsta adventskalender. Vi har ingen Real Teknik från 2020, eller vilket jävla år det var. Vi har ingen Baresso 2022, ni som vet, ni vet, ni får titta på förra året om ni vill se. Vi har inga renodlade skandaler 2023, kan ni tänka er. Men det finns en del saker som jag är besvikna på. Satisfyers adventskalendrar. What the fuck? Why did you do this? De har ju varit så jävla bra. Förbättringsarbete till nästa år, please. Dags för rituals att göra någonting nytt. Manskalendern, den står här vid sidan någonstans. Sjukt bra i år, det var deras bästa kalender tycker jag. Jag förlåt, men mammas ben somnar och jag har jätteont i mitt knä. Du får jobba på din filt om du vill sova. Min son vill gärna att jag ska sitta still. Jag har i alla fall ingen katastrof, men det finns som sagt många som skulle kunna göra ett förbättringsarbete. Vi har det vanliga kaoset som vanligt, YSL, alla dessa lyxhus, du vet. Jag fattar inte ens varför de gör en kalender. Vem köper dem, vem är ny med dem? Enda som är bra med dem är att de är så jävla snygga. Men om jag ska välja årets sämsta då, då säger jag det. Jag säger YSL. Helvete! Vad dålig kalender, jag fattar inte. I'm sorry om du har köpt den. Och sista
sista kategorin för 2023 är, vilket är då årets bästa kontinuerliga adventskalendrar. Med andra ord, vilka kalendrar fortsätter att hålla måttet år efter år? För det finns så många bra kalendrar här, men vilka fortsätter? Givetvis Kix, givetvis Space NK, de har ju redan hyllat och älskar. Lykos varianter fortsätter att imponera. De är bra, de är stabila, de är extremt fina. Jag älskar att de ökade antalet i år så att den inte sålde slut på exakt 2,5 minut. Bangerhead stabila, Meds är stabil. Indie Beauty har bara 2 av 2, men bra. Hiccup har också satt ner skåpet 2 år i rad, extremt bra kalender. Det är många bra som är kontinuerligt bra, men jag skulle säga att e-handlarna generellt, Nordic Feel, Lyko, Baggerhead, Kix, allihopa stabila, bra kalendrar som ingen kommer att bli ledsen av att få. Och med det så säger jag nu ska jag återvinna kartonger tills dagen julafton kommer. De ska ut direkt kan jag säga. Jag tackar ödmjukast för den här fantastiska kalendersäsongen. Jag hade inte kunnat ha universums roligaste jobb utan er vid min sida. Jag tackar återigen för alla er som har tagit er tiden att gå via mina reklamlänkar så ni kan hjälpa till att finansiera det här. Jag tackar er alla som har lämnat en kommentar, tryckt på tummen upp, delat en video, deltagit i tävlingarna. Grattis igen till alla vinnarna från alla videor. Allt är utskjutet, allt är borta. Jag är så jävla glad och tacksam över hela den här kalendersäsongen. Och framförallt så är jag tacksamma för er. Och jag säger det igen, det här är världens roligaste jobb. Och även om jag är trött, jag har jobbat så jävla mycket sedan augusti, men det här är verkligen så roligt. Jag hade inte kunnat göra det här utan er. Så tack. Tack för i år. Tack för kalendersäsongen. Och sen hoppas ni att ni är redo för vanlig, hederlig skönhetskontent framöver, men också en hel del julvideo förhoppningsvis. Kanske en liten julpyntningsvideo. Glöm inte bort att lämna en kommentar. Har du inte tryckt prenumerationsknappen än, tryck på prenumerationsknappen. Och lilla bebisen här. Och det är så sent, mitt i natten. Lilla bebisen säger, släck lamporna nu, för jag vill sova. Och det är precis vad vi ska göra. Godnatt igen. Och tack så jättemycket för att ni finns i mitt liv. Ha en bra dag allihopa. Mm. Är du världens gulligaste hund? Kan du sova i din filt nu? Vi måste sova i din filt.